Därför att det är ett sånt sällsynt vedervärdigt system. Att på grund av människors hudfärg döma dem till en mycket sämre tillvaro. Och det är en skam för världen så länge detta består. Ja, det är mord på Sveavägen. Det var en slakt. Och det var en slaktare. Det var en bödel som visste precis vad han ville. Han blev inte skjuten som statsminister. Han blev skjuten som privatperson. Polisen säger att mordet av allt att döma var mycket noga planlagt. Och alla personer med walkie-talkies på varsin sida om Sveavägen som man hörde liksom. Jag trodde att man i mordutredningar alltid gjorde bandade förhör med de väsentliga personerna som har funnits på platsen och som är viktiga. Makalöst ointresse. Det är klart att man försöker liksom suggerera sig fram till att få ihop bilderna om man nu var säker på att det var dem, så vill man ju få det att överensstämma med sitt eget vittnesmål. När sanningen om det här kommer fram så kommer det svenska samhället att förändras i grunden. Sydafrika, vilket jag personligen tycker är ett ganska intressant uppslag med tanke på att det är en ganska konkret motivbild. Det pratas mycket om Sydafrika och det är flera personer som har tagit kontakt med oss och haft intressanta synpunkter på det här uppslaget. Fick Craig veta att Palme var nyckelpersonen i att ena sydafrikanska anti-apartheidrörelsen. Det var min tanke och det har jag trott allt sedan dess. I förra delen kunde vi redogöra för hur ordentliga försök har gjorts för att försöka nå ut med denna utredning. Vi kunde berätta om den till början stimulerande diskussionen som fördes med en annan person som grävt i fallet i så många år. En person som i alla fall till en början trodde på vittnen och inte Lisbeths redogörelse om vad som hände runt mordplatsen. En person som antydde att svaret kanske finns i en så kallad konspirationsteori. Och som efter ett drygt decenniums grävande själv i vem grannmannen och mötespersonen var, fick serverat på silverfat att det var Theo. Men som sedan började avta i svaren innan responsen upphörde totalt. Och när man sedan försöker ta reda på vad hennes uppfattning är nu för tiden, när hon förstår vad som ligger bakom och då hänvisar till mörkläggningsgeneralen nummer 1, Leif G.W. Persson, för att verkligen vrida om kniven i ryggen. Hoppas fler kan förstå vilken berg- och dalbana som denna utredning har bjudit på genom åren. Och frågan kanske uppmärksammas ännu mer i om det har varit värt det. Så mycket tid nedlagt, är det helt bortkastat? Är det inte bara ännu en Davids kamp mot Goliat som inte leder någon vart och därför bara så mycket arbete i onödan? Ett naivt, amatörmässigt misstag i den svenska etablissemangskontrollerade djungeln. Vi lyfte även fram den inramning som jag försökte avsluta dessa åren med, genom att konkret visa att ett av de allra första sakerna jag gjorde var att både ringa och skicka över mitt då första utkast till utredningen till en av de direkt drabbade i vapenhandlarens dotter. När jag informerade om att Engström var helt oskyldig och istället en hjälte som såg till att en hederlig polis var snabbt på plats vid mordplatsen. Något som jag hoppades att hon kunde dela med resten av de drabbade runt Engström. Även om den förra videon var tänkt som en bra avslutning på utredandet och efterspelet, så kunde jag inte stoppa än när jag väl tittade tillbaka på vad jag tidigt trodde i mitt utredande. I denna video tänkte jag därför som avslutning bjuda på vad detta tidiga dokument faktiskt innehöll. Som jag redan från början skrev ihop, för att om möjligt få lite granskande, kritisk återkoppling på mina framsteg. Som jag redan från början redovisade med referenser och hänvisningar till vart beläggen kom ifrån. Precis på samma sätt som har genomsyrat hela utredningen. Eftersom jag hela tiden även har lyft fram att jag efterfrågat konstruktiva diskussioner och inte alls har några problem med att bjuda på mina egna tillkortakommanden och lära mig ifrån dessa, så tänkte jag även i detta avsnitt gå igenom min allra första sammanställning av mina fynd runt utredningen. Eller kallade mina hypoteser och teorier och vilka belägg jag hade för dessa redan då. Något som kan ge en liten klarhet i hur tankegångarna gick i början och hur mycket som redan tidigt var relevant och inte. Allt i folkbildningens tjänst. Men för att kronologiskt sätta in dokumentet i sin rätta kontext
så var det redan veckorna innan som jag lade fram mina teorier på ett ödmjukt och engagerat sätt i Facebookgruppen Palmerummet. Redan den 19 november 2021 delade jag med mig av min Stig-teori, som jag kallade den. När jag naivt önskade att fler kunde hjälpa till att friskriva den då utpekade Engström från alla misstankar med att verkligen beskriva vad han gjorde på mordkvällen. Det var till och med innan jag hittade att det var Engström som stoppade kommissarie Söderström på Kungsgatan. För många som följt serien under lång tid kan det vara intressant att se hur spekulerande, antagande och gissande jag var i början, och att vissa av gissningarna senare visade sig vara belagda. Vi läser inlägget. Hej. Med den nya filmen och all smutskastning av Stig känner jag så mycket för Stig Engströms nära och kära att jag själv börjat gräva i materialet kring mordet, så jag tänkte testa en teori jag har om Stig mer. Bakgrunden är att jag själv har haft stora problem att förstå alla märkliga förehavanden från denna man, men är förhoppningsvis något på spåren. Jag påstår att det finns riktigt starka motiv i det mesta Stig gör om man leker med tanken att han gick ut innan makarna Palme på Sveavägen och vände in på Tunnelgatan av någon anledning, rätta till kläder, titta på klockan med svart urtavla i Dekorimas ljus. Som han nämner som en grej i hans egen video. Röka. Om han nu var rökare. Han är då på andra sidan mordplatsen än vad han själv hävdar och ser troligen både skotten och gärningsmannen på nära håll. Blir säkert väldigt rädd och börjar kanske långsamt röra sig mot trapporna på Tunnelgatan ända tills gärningsmannen börjar fly från mordplatsen rakt mot honom. Då springer Stig för livet mot och upp för trapporna. Jag tror dock att gärningsmannen viker av runt närmaste hörn på Luntmakargatan norrut och vidare. Men jag tror Jeppsson, som bara hört någon springa bakom barackerna, utgår ifrån att det är gärningsmannens steg och följer fokuserat Stigs väg upp för trapporna och missar riktiga gärningsmannen på Luntmakargatan. Stig vänder sig på toppen av trappan och ser Jeppsson på sin nya position och tror att gärningsmannen står kvar och tittar på honom. Därför lämnar Stig detta signalement på gärningsmannen senare. Stig försvinner vidare David Bagares gatan ner och tänker nog sticka tillbaka till mordplatsen och berätta vad han varit med om och lämna vittnesmål. Här gissar jag på att en tänkbar väg kan vara Regeringsgatan, trapporna till Kungsgatan, Sveavägen, Tunnelgatan, men är osäker på hur lång tid det skulle ta. Väl framme vid avspärrningarna får han reda på att det är Palme som är skjuten, som alla vet att han kraftigt ogillar. Eventuellt ser snedstreck-höran Jeppsson, som han trodde var gärningsmannen, bli förhörd av polis med beskrivningen av honom själv och kanske pekandes mot trapporna. Han inser då det avgörande att det är en förväxling och han själv kan tas för att vara gärningsman. Möjligtvis förstår även han redan att gärningsmannen är ett proffs. Han vet att gärningsmannen har mörka kläder som han själv. Jag tror att mycket kan gå genom huvudet på Stig vid den här tidpunkten. Så han står mest och iakttar på brottsplatsen vad som händer, minns vilka personer som är där, vad de gör. Han är säkerligen medveten om att han blir fotograferad vid mordplatsen vid denna tidpunkt, vilket knyter honom till brottsplatsen. Sedan går han tillbaka till arbetet utan att lämna något vittnesmål. När det sedan står i tidningarna om Jeppssons signalementer som passar in på honom måste han hitta på en historia som passar in. Så det blir nog en blandning av det han sett själv, tidningsinformation och andra antaganden. Springturen efter poliserna för att passa in på Jeppssons signalement. Planterar att han försöker få en polis att ta ett vittnesmål om att det redan då är en förväxling med signalementet. Att han pratade med Lisbeth för att motivera springturen efter poliserna. Han behöver även kolla klocktiden med arbetet för att behöva komma efter mordet. Denna tiden försöker han hela tiden justera framåt, vilket jag menar är en stark ledtråd i min teori. Jag menar att med detta tänkta scenario som utgångspunkt så förstår man bättre varför tiden efter skotten och fram till att han är tillbaka vid mordplatsen igen florerar av många kreativa, heroiska, kryddade historier för att fylla ut tiden, och där menar jag att bristerna i hans antaganden dyker upp. Lisbeths tal om sin skottskada med mera. Mellan de olika förhören och hans egna utspel kan man höra snedstreck läsa hur han vrider viss information som inte stämt tidigare för att bättre passa in. Senare beskrivna saker stämmer bättre när han faktiskt var där.
Jag menar också att denna teori skulle stämma bättre med signalementen på gärningsmannen mellan olika personer på olika positioner. Alla signalementen från mordplatssidan hindras av det mörker mellan fasad och barack i den smala korridoren, så jag är övertygad om att ingen därifrån ser det som 2 personer springer. Teorin stämmer även bättre med de vittnesförhör som aldrig sett Stig göra något av det att han gjort tiden direkt efter mordet, fast de sett honom senare på plats. Som möjligt kan ni släppa alla egna teorier bara för en liten stund. Ha detta scenario i bakhuvudet och läs igenom materialet en gång till om ni har möjlighet. Sedan är det fritt fram att läxa upp mig som nybörjare i vad som inte kan stämma och varför, så får jag fundera vidare. Jag har mycket dålig koll på alla tider hit och dit, så den biten får ni gärna komplettera med. Några funderingar jag har är om det vid tiden för mordet fanns alternativa kortare vägar Stig kan ha tagit tillbaka till mordplatsen. Skulle någon kunna prova att klocka dessa olika vägar för att se om min teori ens är möjlig med när han är synlig vid mordplatsen igen? Finns det något vittne som kan stödja min teori? Någon från Kungsgatan som sett Stig? Jag hoppas att jag har hamnat i rätt gäng med min teori, med all samlad kunskap och engagemang som jag hoppas finns i gruppen. Jag tror och hoppas att om denna teori får sjunka in ordentligt och om man börjar tro på den, så kanske ni precis som jag kanske kan beundra Stigs enorma kreativa tänkande, hans intelligens, vältalighet, korrekthet och med förvisso något kryddade utsagor men med otroligt övertygande formuleringar, kompletterade med detaljutsvävningar och anekdoter i både förhör och andra sammanhang. Jag upplever att han har en fascinerande förmåga att nästan överbelasta poliser/åhörare i sitt sätt att förklara. Jag hoppas också att ni kommer att dela min stora drivkraft i att försöka tillrättalägga bilden av Stig så att de nära och kära som fortfarande lever får någon form av upprättelse som de absolut förtjänar efter alla år av lösa anklagelser. Jag önskar till sist att ni respekterar att jag vill vara anonym och att vi kan lägga allt fokus på att komma framåt och att vi gemensamt kan komma runt Stig Engström en gång för alla. Jag ber även om ursäkt på förhand om jag är sporadiskt aktiv då jag har mycket pendlande energinivåer. Men jag är starkt engagerad och följer era invändningar och återkoppling när jag har möjlighet. Skulle ni som jag till slut bli övertygade om att när det gäller Stig Engström och Palmemordet så rör det sig om ett enkelt trolleritrick, förväxlingen bakom baracken, som leder Stig, som råkade vara på fel plats vid fel tidpunkt, in i denna härva. Då får ni gärna utnyttja era egna kontakter och kanaler för att andra ska få möjligheten att också bilda sig en egen uppfattning med denna teori i åtanke. För min egen del håller jag mig helst i skymundan av hälsoskäl. PH. PS. Jag har ju nyligen satt mig in i denna fantastiska skatt av information om mordet som finns tillgänglig på nätet, så en fantastisk stor eloge till er som gjort det möjligt, om ni finns i gruppen. Det här var alltså bara 2 veckor efter att jag såg Netflix-serien och blev förbannad. Hoppas ni lade märke till hur jag sökte något vittne till att Stig varit på Kungsgatan som jag gissade, och vilken lyckträff det senare blev när jag förstod att Stig stoppat poliskommissarie Söderström på Kungsgatan, som blev en helt avgörande bekräftelse jag hoppades på. Speciellt som Söderström själv vägrade acceptera att det skulle ha varit en taxichaufför som stoppat honom, och de vittnesmål från denna taxichaufför var så uppenbart efterkonstruerade och felaktiga. Även att Stigs kontrollerande av tiden i Dekorima-ljuset visade sig vara det mest rimliga, eftersom han var på väg hem och skulle med sista tunnelbanan. Hoppas även mitt tidiga helt oerfarna engagemang lyser igenom redan efter dagar när jag sett den smutsiga Netflix-serien och börjat förstå saker som ingen annan verkar ha tänkt på. Det var också i den vevan jag började känna på den hårda mörkläggande kraften i Palmerummet som kom ifrån många av de som fortfarande är aktiva i forumen idag. Hoppas alla fortfarande känner igen namnen på de mörkläggningstroll som 3,5 år senare förpestar tillvaron för de som söker sanningen. Någon får gärna räkna på vad de kostnaden är, och om det är både du och jag som via skattepengar betalar för att dessa personer fortfarande gör det. Som tur är brydde jag mig inte om kommentarerna från de hånande mörkläggarna, och de stoppade inte mitt fortsatta grävande och det första dokument i serien, en förklaring kring Palmeutredningen, som slutade i sina 9 versioner över det dryga första året jag utredde intensivt.
innan YouTube-serien tog vid årsskiftet 2022 till 2023. Redan i samband med den första versionen delade jag snabbt med mig av alla de jag trodde var intresserade av att komma vidare i fallet. Det var alltså redan i december 2021 som jag mejlade både Wall, Borgnäs, podden, PR-lakejen, vapenhandlarens dotter, tidningar och övrig media. Många av de ointresserade reaktionerna har jag redan redogjort för i många tidigare videor på kanalen. Så på något sätt kan vi sluta cirkeln runt denna utredning genom att rakt och direkt gå igenom den första dokumentationen som skapades runt Palmeutredningen, med de utredande omständigheterna runt Engström som en stabil grund att stå på. Tänker att det säger en hel del om resan som jag och andra gjort runt omkring under en lång tid. Att kunna bjuda på sig själv. Reflektera över hur lite jag då visste om omfattningen, vilka personer som var inblandade i vad som var vilda gissningar och vad som visade stämma klockrent redan från början. Att man självkritiskt kan ta till sig av vad man borde sett som viktiga detaljer, men inte gjorde. Vilka uppgifter man feltolkade för att man inte hade en bredare vy eller en mer omfattande kontext. Och som tidigare nämnts, detta dokument sattes ihop drygt 9 månader innan jag ens hittat Olof Palmes vän Theo från Kreta för att belägga allt fullt ut. Vad som är intressant är ändå att vittnet Wennerlings skisser hade jag redan förstått var mycket värdefulla i sammanhanget. Så ta detta för vad det är med brister och fel. Detta dokument skapades alltså redan den 30 november 2021. Inom en månad efter att jag började gräva i en av världens största olösta mordutredningar, utan att jag innan inte hade en aning om något runt själva utredningen, förutom det sporadiska man hört i media genom åren. En ja-roman blev den stämplad som och kallad av mörkläggare. Men redan då märkte jag också att fokus bara handlade om allt annat än det som är relevant i själva innehållet. Det tog alltså drygt 3,5 år att komma från detta till där vi avslutade utredningen. Vi läser. En förklaring till händelser kring Palmemordet, en 35-årig svensk tragedi med fler offer än Olof Palme. Till dig som fortfarande är genuint intresserad av att förstå Palmeutredningen kanske detta kan hjälpa dig. Varför är inte detta mord utrett och någon är dömd på 35 år? Varför är en utpekad gärningsman någon som inte kan försvara sig och utredningen nedlagd? Var det verkligen en ensam gärningsman fast det mesta pekar på annat? Varför fortsätter utredningen peka på det? Varför var känslan helt fel efter presskonferensen juni 2020 och varför trodde vi alla att något mer skulle komma? Varför agerade Lisbeth så märkligt kring hela utredningen? Varför finns det mycket konstigheter med polisens arbete under alla år? Varför kan inte polisen svara på hur de arbetar med olika spår och inte har svar när allmänheten och media frågar? Fanns det något motiv till det? Varför har det alltid varit svårt att få ut informationen från utredningen? Varför har inget hänt på alla år som Palmeutredningen har arbetat? Varför har det i princip stått still? Varför blev orutinerad Hans Holmér inslängd i denna utredning till alla andra polisers förvåning? Om det nu var en stor konspiration bland alla olika Palmehatare, varför har ingen klivit fram och berättat något de vet? I ett brev efter sin död. Varför var summan så hög på tips om mördaren? Kan det varit för att snabbt kunna tysta ner något? Vad handlade Holmers när sanningen om det här kommer fram så kommer det svenska samhället att förändras i grunden egentligen om? Fanns det andra skäl att förlänga preskriptionstiden för mord annat än att kunna sätta dit döma mördaren efter 25 år? Jag hoppas på att kunna ge rimliga svar på någon eller fler av dessa frågor. Men 35 år är lång tid, så det måste bli lite långt. Historik. Jag är fullt medveten om att många andra redan lagt fram teorier i linje med mina färska antaganden och det är väl bra att vi är fler som ifrågasätter och vrider och vänder på olika teorier. Förstår att det finns en uppsjö av böcker med olika teorier att fördjupa sig i. Jag har tyvärr inte läst dessa,
så ursäkta om mina tankar och uppslag redan är kända sedan tidigare. Begränsning i underlaget. Mitt underlag har varit dokumentationen kring mordnatten med utgångspunkt att det kanske inte är så komplicerat till en början. Jag kanske naivt förenklar, men jag hoppas att mina teorier i grunden förklaras av ett enkelt scenario kring själva mordplatsen och kvällens natten. Ett scenario som jag finner rimligt, utan att för den sakens skull försöka ge mig på att förklara alla övriga spår, övriga vittnens utsagor, övriga konspirationsteorier. Jag menar att det finns ett enkelt förlopp i vittnesmålen som jag hittat, och det är det som ligger till grund för min fortsättning och mina antaganden. Jag har försökt att vara så transparent som möjligt och redogöra för min tankeprocess i samma ordning som den utvecklades, både för att andra ska kunna följa mina tankegångar och även ge en möjlighet att återkoppla vart jag tänkt fel och varför. Då får jag i så fall en möjlighet att lära mig mer och arbeta vidare därifrån. Jag hoppas verkligen att det är informationen, teorierna och de olika pusselbitarna som kommer i fokus och önskar. Hoppas att mitt anonyma tillvägagångssätt respekteras. Lägga pussel. Vidare hoppas jag på att detta dokument ska kunna förklara en del av utredningens märkliga pusselbitar och stilla många långa funderingar som samlats genom åren. För mig har pusslet lagts på plats och jag hoppas att fler kan dra nytta av delar eller helheten av mina slutsatser. Jag vet att jag är en förhållandevis nybörjare på detaljer kring mordet, även om jag levt med den mediala bilden av denna utredning stora delar av mitt liv. Kanske är det just som nybörjare jag lyckats undvika att fastna i olika konspirationsteorier, därför inte bestämt mig för något och lyckats vara öppen för olika alternativ. Försökt att hålla det enkelt. Det är möjligt att i förhållande till alla de personer som lagt ner sin själ i detta mord och skrivit böcker om alla olika omständigheter kommer mina kanske naiva teorier att verka banala. Jag är dock öppen för att lyssna in alla synpunkter och ändra mitt ställningstagande om jag inser att jag tänkt fel. Nu när jag har fördjupat mig mer i ämnet och fortfarande inte lyckats ändra min ståndpunkt, så kände jag att det var dags att ta steget och våga nå ut med min information och dela med mig. Begränsning i detaljkunskaper. Jag har för övrigt inga kunskaper om kulbanor från vapen eller kunskaper om tidsstudier, så jag tar med varm hand emot kritik med hänvisning om något jag talar för att delar inte kan vara möjliga. Min spontana uppfattning om tidsuppskattningar i hela detta fall verkar vara otroligt rörigt och osynkroniserat, och det kanske finns ett skäl till varför. Presskonferensen, juni 2020. Så kom presskonferensen i juni 2020 som vi alla väntade på, då vi äntligen skulle få besked på vad som hänt i utredningen, men vilket antiklimax. En presskonferens som bestod av pinsam, nervös högläsning och ett fruktansvärt utpekande av en person som inte ens har möjlighet att få försvara sig, bara för att man inte kan komma runt honom. Utan en tanke på alla närstående som får lida för det för resten av deras liv. Det kanske bara är i linje med tidigare utspel från Palmegruppen, men de borde skämmas för det de gjorde, och med vad jag nu insett menar jag att det var just det vi såg Christer Petersson göra. Dock fanns det signaler som jag tog med mig när jag väl tittade ett par gånger till på vad som verkligen hände på presskonferensen. Som när Hans Melander i alla fall fick skina upp och prata om ett visst spår, Sydafrika, som han personligen trodde mycket på. Tack Hans för den gläntande dörren. Min genomgående känsla efteråt var att det var något inte stämde, och jag menar nu att jag tror jag förstår varför. Förtydligande. Jag vill vara tydlig med att det här är mina slutsatser och hävdar inte att det är sanning. Jag vill bidra med mina slutsatser för att andra med mer insikt och kunskap i ärendet ska kunna gräva vidare och reda ut fortsatta lösa frågetecken. Min är att det finns alldeles för många förutfattade meningar om vad som är fakta i detta mål, så jag hoppas att ett nytt synsätt ska lösa upp mycket av dessa trådar. Säkerligen finns det brister, felaktiga antaganden och naiva gissningar, men jag hoppas att det är tydligt när jag bara gissar genom att ta upp flera tänkbara varianter. Ta det som ännu en teori eller till och med en saga, om du vill, men försök ta till dig tankesättet. Ber även om överseende med det språkliga, då detta inte är min huvudsyssla i livet. En helhet.
Jag ber er att sitta ner i lugn och ro med någon att diskutera med och läsa hela resonemanget för att förstå hur jag kommit fram till dessa slutsatser och varför er svar på många av mina utestående märkligheter i denna utdragna historia. Både för att få svar på de stora frågorna som jag upplevt hängt i luften i alla år. Samtidigt själva förstå vart jag tänkt fel, påpeka det och dra egna slutsatser. Jag förväntar mig inte att ni ska köpa det som sanning utan ta till er av synsätt och läs samma källmaterial för att komma fram till dina slutsatser. All information jag använt finns helt tillgängligt på nätet, se referens. Och jag passar på att ge en stor eloge till er som gör detta möjligt. Ännu en teori baserad på gissningar och antaganden. Detta kommer säkert bli avfärdat som konspirationer, sagor, gissningar med mera som man hört så många gånger tidigare under alla dessa år. Men jag ber er se både delarna och helheten och göra en egen bedömning av rimligheten i dessa med era egna värderingar, men även baserat på de val personer jag beskriver de kan ha gjort. Jag har i slutet försökt göra en referenslista med länkar som på något sätt styrker uppgifterna jag tagit med och som jag tycker är relevanta. Ni har säkert tillgång till det mesta av detta redan. Vem som helst skulle kunna komma fram till samma slutsatser. Jag förstår om jag i och med detta stöter mig med inflytelserika personer och vill lägga till att alla dessa slutsatser kommer till av information som finns tillgänglig på nätet som vem som helst kan läsa ur, och det uppmanar jag att ni gör. Vidare tror jag att någon snart upptäckt samma sak som mig ändå. Jag var bara tvungen att göra något. Del 1. Min resa började med Stig. Det var i samband med lanseringen av filmen om Stig Engström som Palmes mördare som väckte mitt engagemang då den provocerade mig enormt. Både för Stigs del, men framför allt för nära och kära till Stig som får lida för att detta kom att bli sanningen och arvet efter en 35-årig lång märklig historia. Den bilden av Stig och personerna i hans närhet var så tydligt förvrängd jämfört med bilden av Stig från andra sammanhang där vänner berättade om hur Stig var på ett ärligt och uppriktigt sätt. Märklig person. Personligen hade jag från början själv svårt att förstå varför han gjorde alla utspel och ljög som han gjorde. Att han var Palmes mördare var för mig mycket långsökt, men vad var motivet till dessa märkligheter? Jag tänkte jag måste börja från början och gräva ner mig i de tillgängliga vittnesförhören kring mordplatsen och var dessa vittnen var placerade. Snart kunde jag se att vittnenas signalement på gärningsmannen skiftade bakom barackerna. Men det var ju inte där Stig sa att han var. Han hade ju kommit ut efter mordet. Kan han ha ljugit om allt detta och i så fall varför? Han passade ju onekligen mycket bra in på Lars Jeppssons och Yvonne Nieminens signalement. Förväxlingen. När jag sedan läste vittne Lars Jeppssons vittnesmål och såg bilden utifrån hans vid mot mordplatsen förstod jag att det fanns en stor barack mellan honom och gärningsmannen. Lars Jeppsson ser vad som händer vid mordplatsen, hör Lisbeth skrika något och hör sedan, enligt han egen berättelse i en intervju på nätet, någon springa bakom barackerna och vidare upp för trapporna. Lars Jeppsson inser allvaret och följer den han tror är gärningsmannen och förflyttar sig så han fokuserat kan följa Stig, men det är här jag menar att han missar att den riktiga gärningsmannen som rundar närmsta hörn till Luntmakargatan norrut. Lars Jeppsson är självklart säker på vem gärningsmannen är för han har hört det springande ljudet och personen med detta ljud dyker upp springandes upp för trapporna. Här menar jag att Lars Jeppsson hör i syne och förväxlar GM med C. Som Stig bara rymmer från mördaren, varför säger han inte det när han kommer tillbaka till brottsplatsen? Stigs starka motiv. Här har jag försökt hitta motiv till varför och jag menar att de måste vara rätt starka. En sak jag fastnade för i Stigs egna förhör var att tiden han lämnade arbetet var så viktig. Han tar reda på den själv dagen efter och den blir väldigt central i många av vittnesförhören. Det slog mig att Stig verkar vilja komma senare än han egentligen gjorde och då försöker jag tänka mig in i Stigs situation och kommit fram till en i mitt tycke mycket rimlig teori. Jag menar att Stig kommer före paret Palme till mordplatsen och anledningen tror jag handlar om att han gått förbi Dekorima-hörnet och kommit på att han ska titta på klockan i Dekorimal-ljuset. Stigs egna rutin från hans egna film, men jag menar att det är på Tunnelgatan. Stigs springtur tillbaka.
Jag menar att det finns tidigt bevis för att Stig är i närheten av riktiga GM på Tunnelgatan, då den första sändningen i tv gick ut med beskrivningen 2 män i mörka rockar, CRF. Stig blir ett nära vittne till mordet, men flyr så snart GM flyr platsen. Stig flyr upp för trapporna från GM, vänder sig om på toppen av trapporna för att se om GM var efter honom. Stig, som inte har sett Lars Jeppsson, utgår ifrån att det är GM som står kvar vid baracken. Stig lägger signalementet på Lars Jeppsson på minnet, men eftersom mördaren, i Stigs värld, nu tittade på honom fortsätter han fly ner på David Bagares gata. Eftersom han senare dyker upp vid mordplatsen och senare vid arbetet förutsätter jag att han tagit någon väg tillbaka, och jag gissade tidigt på Regeringsgatan, trapporna till Kungsgatan, Kungsgatan upp till Sveavägen och till korsningen Tunnelgatan. Utan att ha kunskap själv om hur lång tid detta kan ta så har en tidsuppskattning från brottsplatsen till Kungsgatan uppskattats till 1,5 till 2,0 minuter. Se referens. Och vägen tillbaka till Sveavägen kanske 0,5 till 1 minut. Total tid innan Stig är tillbaka på mordplatsen torde då bli runt 2 till 3 minuter gissningsvis, inte min starka sida. Försöka förstå Stigs perspektiv. Om jag nu försöker sätta mig in i hur bekräftelsesökande Stig tänker så är han troligen exalterad att få berätta för polisen om signalementet på mördaren och få den uppmärksamhet han så gärna vill ha. Men jag menar att när Stig kommer tillbaka och får höra att det är Olof Palme som har blivit skjuten kommer den första chocken. Och att han då inser allvaret i det hela, och jag menar att han här även får se den personen han ska lämna signalement på som GM redan förhörs av polisen, kanske pekandes mot trapporna. Jag kan bara föreställa mig hur mycket Stig måste ha gripits av panik. Ska han gå fram och lämna sitt signalement på den som redan lämnat signalement på honom och hamna i någon sorts pajkastning? Blir det i så fall vem som hatar Palme mest som förlorar, då ligger inte Stig bra till. Jag menar att här inser Stig att det är en förväxling mellan honom och GM, och det är bara han som förstår det och därmed undviker lämna vittnesmål. Stig stannar på platsen och studerar vad som händer och kan därför beskriva alla personer och händelser från denna tidpunkt. Han vet att han fastnar på bild och beger sig sedan tillbaka till arbetet. Stig tvingas agera. När sedan Stig dagen efter får läsa hur signalementet på GM passar in på honom blir han tvungen att agera. Han kommer börja kämpa för sitt liv för att undvika att åka dit för statsministermord, vilket för mig var det starka motiv jag letade efter för att vilja förstå Stigs agerande. Här är jag tydlig med att jag inte hade agerat som Stig, men försöker skilja på det. Jag kan förstå om Stig anser att måste gå denna väg med hans enda vapen som jag menar Stig faktiskt förfogar över, hans förmåga att övertyga människor, så han väljer denna väg. Uppenbart när snedstreck var snedstreck hur snedstreck varför Stig ljuger. Jag menar att det här är så genomskinligt i hans historier hur han försöker få ihop en någorlunda vettig historia som gör de olika delarna från brottsplatsen rimliga. För det första behöver han komma efter mordet. Han kommer själv med signalementet på Lars Jeppsson som han sett uppifrån trapporna, men nu ser från andra sidan mordplatsen, eftersom han vill placera sig vid barackerna där Lars Jeppsson sett honom, där förväxlingen skett. Hittar han på att han springer efter poliserna. För att det ska gå ihop hittar han på att Lisbeth sagt vart de tagit vägen. Om han ändå måste fråga Lisbeth något så är han ju framme vid Olof, och då måste Stig agera. Så då blir det lite livräddande och kryddande av de historier han levererar. Men det är ett vanligt sätt för Stig, menar jag. Vidare motiv till helheten. Poängen är att han försöker fylla ut tiden, cirka 2 till 3 minuter, mellan att han kommer tillbaka till mordplatsen tills att han faktiskt är synlig igen på brottsplatsen, sprungit runt kvarteren. Men det är även här han gör sina misstag, som att anta att Lisbeth själv kände att hon var skjuten och att hon då berättade det. Inte tänker på att alla andra vittnesmål behöver stämma med dessa historier. Självklart blir dessa historier skakiga och Stig var säkert inte van vid att bli så hårt granskad i detaljerna och att han sa behövde stämma flera gånger om. Stig lyckas inte nå ut med sin historia. Jag misstänker att för att övertyga med sin historia över alla andra vittnen som säkerligen i sin chock blev fundersamma på vad de egentligen varit med om, så förstår jag Stigs frustration att inte få vara med vid konfrontationen med sin historia.
Handlingskraftiga Stig som har kontakter tar tag i det själv och spelar in en film för att faktiskt berätta sin historia. Många slog ifrån sig detta som att han bara ville synas och att det var Stigs stora händelse i livet. Jag menar att Stig kämpade för sitt liv på de sätt han kan och hade möjlighet till med sin kunskap om PR/reklam. Visst var det en stor händelse för Stig att vara med om som han gärna stolt delade med nära och kära, men jag menar att grundmotivet var att kämpa för livet. Vittnen som faktiskt sett Stig. Jag har hela tiden sedan jag läste vittne Jan Anderssons vittnesmål att den personen han pratar med vid bilen bara kan vara Stig Engström. Hela agerandet menar jag rimligen inte kan vara någon annan person, även om signalementet skiljer sig något. Men om personen som vittne Jan Andersson pratar med inte har keps, tänker jag att Stig borde blivit varm av sin rusning från mördaren och runt några kvarter, vilket enkelt skulle förklara att han tar av sig denna. Stig, både offer och vittne. Jag menar att Stig är ännu ett av offren i denna tragiska historia som var på fel plats vid fel tillfälle och blev förväxlad med GM och var tvungen att kämpa för sitt liv. Med vad jag vidare beskriver kommer det visa sig vara ett riktigt val av Stig. Tyvärr kommer det aldrig komma fram att Stig faktiskt är en av hjältarna kring mordet. Men mer om det senare. Del 2. Vidare med mordfallet. När jag enkelt kunde komma runt Stig och plocka bort honom ur ekvationen så fortsatte jag med vittnesmålen på liknande sätt. Det är fantastiskt vad man snabbt kan flyttas tillbaka 35 år med alla dessa detaljerade dokument tillsammans med alla bilder. En riktig skatt som utgör en bra grund för att förflyttas tillbaka till tidpunkten för händelsen, nästan som om man var där. Arbeta vidare likadant. Jag fortsatte bilda mig en egen uppfattning om vad olika vittnen sa mellan olika vittnesmål, även vad de inte sa. Jag gjorde samtidigt en bedömning av vad personerna gjorde under tiden för händelsen. Som exempel finner jag vittnet Inge Morelius mycket trovärdigt. Han som sitter i en bil på Tunnelgatan mot brottsplatsen. Både som person i de förhör som finns, men kanske mest hans situation. Han sitter bara och väntar, detta var före mobiltelefonernas tid. Han har uppsikt över hela mordplatsscenen rakt framför sig, han är nykter. Han är inte upptagen med att gå någonstans, snacka med kompis med mera. Han uppmärksammar en avvikande man i Dekorima-hörnet som man misstänker kommer att göra något. Vittne Inge Morelius menar att det var en avrättning av ett proffs. Enligt vittnet Inge Morelius såg han en person en längre stund stå och vänta innan han gick fram efter paret Palme och proffsigt avlossa 2 skott som en avrättning och sedan försvinna in på Tunnelgatan. Jag hade hört om det intressanta Sydafrikaspåret av Melander och då allt pekade på en professionell yrkesmördare som utförde en avrättning så utgick jag från det. Här var jag själv övertygad om att en professionell yrkesmördare aldrig hade sprungit upp för trapporna mot åsen utan det naturliga hade varit runt ett hörn den kortaste vägen för att där lugnt kunna smälta in i omgivningen där de inte sett vad som hänt på mordplatsen. Måste vara minst 2 personer inblandade. Då Inge Morelius menade att GM stod där en stund innan skotten föll insåg jag att han inte kan vara samma person som betedde sig märkligt vid biografen Grand och som följde paret på vägen mellan biografen och mordplatsen. Eftersom allt annat andades planerat dåd så utgick jag även ifrån att skytten med ett vapen på sig hade utsatt sig för onödiga risker om han följt efter paret innan han gjorde sitt. Om han följde från biografen, varför sköt han då inte tidigare? Jag bedömde av flera vittnesmål att det var en person till, grandmannen, som betett sig märkligt kring paret Palme innan brottet. Men denna person verkade osmidig i sitt sätt, stirrade in i fönstret vid biografen. Inte direkt någon som har detta som yrke. Så jag var övertygad om att det var 2 personer. Hur visste GM att Olof Palme skulle gå där? Självklart finns alla vedertagna frågor i bakhuvudet om hur GM kunde veta att paret skulle gå där. Varför fanns inget livvaktsskydd? Men jag provade att byta perspektiv och tänkte, bara tänkte. Men hur skulle en sydafrikansk yrkesmördare göra för att komma nära Sveriges statsminister? Jag kan ha sett för mycket film,
Men jag hade nog försökt lockat fram honom när han har garden nere genom att försöka skaffa en SK-hare. Med min bristfälliga kunskap kanske redan finns ett annat vedertaget begrepp för en sådan person. Haren. Denna hare är en person som har någon form av anknytning till eller kontakt med Olof sedan tidigare. Släktning, gammal vän / skolkamrat eller organisation. Denna person kan också vara någon man valt för att det är en utsatt person med någon form av problem, arbetslös, missbruk, spelskulder, brist på pengar. Här finns stora utrymmen för många andra varianter, men poängen är att det leder till ett vänligt avtalat möte utan livvaktsskydd bestämt av Olof Palme själv. Var haren ett proffs? Min bedömning av denna hare är att han inte är ett proffs. Han beter sig tafatt, osmidigt och enligt ett vittne Claes Brevits beskrivning. Mörk hudfärg, sidländskt utseende, ej solbränd. Kan vara svensk. 30 till 35 år. Cirka 175 centimeter lång. Medjär kroppsbyggnad. Inga egenheter i kroppsbyggnaden. Blå jacka som sträckte ned till låren. Barhuvad, eventuellt joggingskor. Bar på en plastpåse. Markerade drag vid kinder och ögon. Insjunken vid kinderna. Orakad. Mörkt brunaktigt hår. Lite vågigt snedsträck, krulligt liksom självfall. Haltade snedsträck linkade med vänster ben. Ofarlig hare. Min teori är att sydafrikanerna har fått haren att höra av sig till Olof och be om hjälp. Olof Palme tyckte synd om honom och ville hjälpa honom ofarlig. Olof kanske ville säkert hålla en låg profil på grund av tidens rubriker i media om hjälp, hit och dit. Så Olof valde inte någon plats vid biografen då andra kunde sett det hela utan en bit ifrån på vägen hem. Hela biografbesöket var något som var bestämt sent. Olof bestämmer mötet och diktrar villkoren. Olof bestämmer att de kunde ses kort på vägen hem från biografen, men först vid Dekorima. Här har även jag haft funderingar på varför just där. Men tittar man på kvällsbilder på Sveavägen från tiden så bedömer jag att det är det mest upplysta stället på Sveavägen om de nu ska se varann, överlämna något, räkna pengar, skriva på något, så är det en bra vald plats av Olof. Haren, grandmannen, avvaktar. Haren som redan säkerställt att Olof är på biografen och sedan avvaktande följer paret på avstånd med respekt för att Olof valt en specifik plats för mötet. Men i höjd med annonsspelaren möts de äntligen upp och genomför det de kommit överens om och samtalar lite, vända mot varandra, som flera vittnen vittnar om. Vem är haren, grandmannen? Jag menar alltså att denna hare i blå jacka är samma person som hade tittat märkligt genom fönstret på biografen och letat efter Olof Palme, enligt vittne Birgitta W. Vidare den personen Mårten såg skentittandes i skyltfönstret. Den person som vittnet Kerstin Nordström ser följa paret Palme vid övergångsstället. Den personen vittnet Nicola Fauci möter efter att han mött paret Palme och som han tyckte såg för gammal ut för att vara en livvakt. Haren efter skotten. Vidare är det haren som vittne Claes Brevits ser en bit norr om mordplatsen en stund efter mordet, och det är hans beskrivning jag primärt använt, det jag finner den bäst. Claes Brevits beskriver också personen vid mötet. Jag får en tankegång att jag inte vet om det här är någon som är påverkad eller någonting. Han verkar alltså hemskt stressad och det är därför liksom jag tänker de här tankarna. Jag menar att det är haren med blå jacka som Lisbeth nämner vid det första samtalet med polisen och Rimborn, tillsammans med GM som sköt den långa. Outtalade sanningar. Så jag utgick ifrån att det var en GM och en hare, märkligt nog tvärt emot alla sanningar om att det var en ensam gärningsman som man har blivit indoktrinerad med. Jag menar att det är orimligt med vittnet Inge Morelius förtroendeingivande vittnesmål att det bara skulle vara en inblandad i mordet. Vidare kommer detta spegla alla outtalade sanningar som finns kring hela den här utredningen för mig.
Jag förundras även över de olika uttalanden från flitigt förekommande experter i media med stort förtroendekapital i andra sammanhang, att de fortfarande påstår att det är en ensam gärningsman som utfört dådet. Jag tänker, finns det skäl för det? Möte vid annonsspelaren. Så jag menar som flera andra att det faktiskt varit ett möte vid annonsspelaren. Flera vittnen, utan anledning att ljuga, vittnar om detta. Anna Hage, Anders Delsborn, Anders Björkman, Inge Morelius. Att 3 personer samtalat vänligt ståendes mot varandra. Vad som skett där kan jag bara spekulera om. Olof kan ha skrivit på något intyg, lämnat pengar med mera. Då Haren senare har en påse, enligt vittne Claes Brevitz, som inte nämnts tidigare bland vittnesmålen, gissar att han fick något av Olof. Möte till skott. Jag menar vidare att när de 3 är klara vänder Haren sig om och går snedsträck springer norrut på Sveavägen. Paret fortsätter några meter fram där GM tar vid och utför avrättningen. Jag menar att det är därför GM väljer Dekorima avfasningen som plats, för att det är första bästa skymda stället efter avtalad mötesplats, och han får möjlighet att verifiera vem måltavlan är via Haren och hans blåa jacka. Det borde varit viktigt att de skjuter rätt person, då det är det enda försöker de kommer få. Haren, varför är då inte han hittad eller framträtt? Jag har hört väldigt lite i utredningen genom åren om försök att få tag i denna hare, grandmannen, och för mig är det nu en signal om att det är kanske någon man inte vill hitta. En mycket vild gissning baserat på signalementet, sidländsk/italiensk gangster, är det kanske någon som har koppling till familjen på Kreta som paret Palme spenderat en hel del tid hos, familjen Papageorgiou. Jag menar att denna person kan ha blivit hotad tvingad muta till detta. Enligt vittnet Claes Brevitz var denna person hemskt stressad en stund efter mordet. Ja, jag får en tankegång att jag inte vet om det här är någon som är påverkad eller någonting. Han verkar alltså hemskt stressad, och det är därför liksom jag tänker de här tankarna. Skälet till att denna person aldrig hittas kommer kanske klarna för er med, tillsammans med mina övriga teorier. Olof Palme lurad i en fälla. Jag menar alltså att Olof Palme enkelt lurats i en fälla av sydafrikanska yrkesmördare med hjälp av en hare med någon vänskaplig koppling till Olof. Enligt Lars Jeppssons vittnesmål skriker Lisbeth något i stil med hjälp. Vad gör du eller nej? Vad gör du efter en fliende GM som jag menar kan tyda på en förvåning i situationen att de blivit lurade? Mordet redan uppklarat, det nya perspektivet, kärnan bland mina teorier. Jag menar att i samband med att skotten föll och gärningsmannen och haren avvikit var hela mordet redan färdigutrett. Jag menar att de visste att de blivit lurade i en fälla av en organisation med politiskt motiv. Med risk för att använda fel begrepp om definitionen känner jag att polishjärt klarlagt ligger närmast till hands när jag googlar. Detta är den stora poängen med mitt resonemang för allt som senare ska hända. Detta skulle även kunna förklara varför Ingvar Carlsson som vice statsminister bara tog taxi till Rosenbad och inte blev skyddad av livvakter direkt, som redan andra reagerat på. De var helt enkelt inte oroliga för att något mer skulle hända. Det var Palme som uttalat de hårda orden mot bland annat apartheid. Det var honom de ville åt och tysta. Lisbeth vid mordplatsen. Så då kommer den absolut självklara frågan. Men Lisbeth då, varför säger hon inget? Är Lisbeth chockad upprörd hysterisk vid mordplatsen? Absolut, men jag gissar även med en del skam för att Olof och kanske hon själv litat på någon de inte skulle litat på. Jag menar att Lisbeth förstod direkt att Olof inte hade följt rutinerna och Lisbeth valde medvetet att hålla tyst om det. De kanske till och med brutit mot regler eller lagar när inte kontaktat livvakterna inför mötet. Min okunskap. Vad som händer sedan kring mordplatsen är väl dokumenterat, men poängen med Lisbeth är att hon förstår att hon ska vara tyst om mötet. Vilket är genomgående tydligt i hennes vittnesförhör. Städa bort mötet. Med starkt begränsad kunskap om vilka personer, myndigheter,
roller och beslutsfattandeordningar som vi hade i Sverige på denna nivå vid denna tidpunkt väljer att kalla detta någon snedstreck, några som kan omfatta en eller flera personer. Jag tror att det är politiker och motiveringen kommer vi till lite senare. Poängen är att när någon snedstreck några får reda på att Palme är avrättad och död och Lisbeth berättar att de blivit lurade fattas ett beslut som kommer få långtgående konsekvenser i decennier. Samtidigt vill jag gärna medmänskligt tro och att de som fattade beslutet inte förstod det då. Jag menar att någon snedstreck några väljer av någon anledning att se till att mötet inte ska ha ägt rum. Varför fick inte mötet ägt rum? Anledningen kan jag bara spekulera kring med min ringa kunskap. Var det för att den stor ledaren inte skulle uppfattas som lättlurad? Var det för att det inte skulle komma ut hur lätt det var att komma åt en svensk statsminister? Ville de skydda personen från mötet? Handlade det om vilken organisation som Olof skulle haft samröre med och att det var det känsliga? Ville man inte stöta sig med främmande makter? Om nu Palme trodde på personen, vad var det farliga att berätta som det var? Här har säkert andra personer bättre kunskap om vad motivbilden skulle kunna vara till ett sådant beslut. Jag personligen landar i att det var ett politiskt beslut under kalla krigets era där det var viktigt att Sverige inte skulle uppfattas som naivt, svagt, sårbart och lättlurat. Den lilla grupp som fattade beslutet kan ha motiverat det hela med att det var för nationell säkerhet / nationens bästa. Finns det något annat som skulle kunna vara av nationell säkerhet? Personligen får jag själv upp scenen från en film med citatet Jokan T. Handlet är trut, Jack Nicholson i filmen, på heder och samvete i huvudet. Beslutet. Då det förekommit uppgifter om att Holmér tidigare varit en fixare för Socialdemokraterna är min slutsats att han får uppdraget att städa bort mötet. Någon snedsträck några beordrar ut Holmér till platsen för att bygga en alternativ historia. Det blir hans uppdrag. Jag vill förtydliga att alla vanliga poliser inblandade har säkerligen gjort ett utomordentligt arbete. Det är Holmér och hans krets i Palmerummet som med sitt tidiga uppdrag styrt delar av utredningen i den riktning han funnit lämpligt för att klara sin uppgift. Holmér. Hur städar man då bort ett möte? När det gäller Holmér finns de fantastiskt många rykten som florerar. Vad som är sant kan vara svårt att veta, då saker kan läggas till rätta i efterhand. Men för att inte hamna i pajkastning om det ser jag det som en mycket märklig indiciekedja som är svår att komma runt, för att citera ett uttryck i ett annat sammanhang. I detta fall får jag sträcka mig till vad som är rimligt för att få fram min poäng med märkliga pusselbitar. Det finns information om att Holmér inte var i Borlänge på mordnatten. Det blev sedan svårt att uppvisa kvitto från detta och bekräfta detta kvitto med hotellets liggare och svårt att bekräfta Holmers närvaro med personalen själva. Det finns ett klipp på en chaufför som motvilligt säger att han kört runt Holmér under mordnatten vid tiden efter mordet. Städning. Jag menar att det till exempel är här som Holmér uppfinner Lisbeths argument att korsa gatan för att titta in i butiken Sari. Lisbeth har vid det här laget berättat för någon snedsträcknor att Olofs dagbok ligger hemma där det står vilken person hon ska möta vid Dekorima den kvällen, och därför uppmanas Lisbeth att ringa till Mårten som får åka förbi hemma hos Olof genom att låna blomvattningsnycklarna av grannen och hämta denna innan han åker vidare till sjukhuset. Sjuksköterska på sjukhuset ska ha överhört Lisbeths samtal. Mårtens motivering senare var att han trodde att Olof var hemma, vilket känns lite planterat och säkert påverkat min skepsis. Mårten uppgav först beskjuten och sedan låg. För operation enligt grannen. Holmér vid rodret. Vidare blir Holmér inslängd för att leda utredningen fast han inte har någon erfarenhet av det. Hans första uppgift blir att bevaka vad för information som kommer in styra informationsflödet. Jag menar att primära fokus blir att tvätta bort mötet genom att filtrera bort information om 2 män i mörka rockar, fabricera vittnesuppgifter som taxichauffören på Kungsgatan. Om jag hade varit Holmér med det uppdraget att hade jag själv försökt ta så många lösa trådar som möjligt för att inte rikta in mig på något specifikt initialt.
Jag hade gjort allt för att både allmänheten och media ska vara lugna och trygga att utredningen sköts ordentligt, för att slippa insyn /granskning, köpa tid. Holmér agerar. Jag hade också suttit och viftat med pistoler framför tv-kameror för att flytta fokus till något helt annat än frågor som hur det egentligen gick till. Säkerligen hade jag haft oinvigda poliser utföra dagligt utredningsarbete medan en liten skara fick fokusera på att hantera känslig information. Slänga ut fantombilder på misstänkt GM för att få in så mycket tips som möjligt för att växa utredningen. Aldrig kommentera detaljer kring utredningar i olika spår för att slippa bli granskad i arbetet och undvika att släppa olika spår, läsa så många som möjligt. Välja något spår emellanåt och göra en insats för att visa att vi jobbar med utredningen aktivt. Jag kanske till och med hade skapat ännu fler spår genom olika tips, för att utredningen ska kunna ha fokus på allt annat än kärnfrågorna kring mordet. Med en helt orimligt stor utredning kommer ingen kunna hitta nålen i höstacken. Därför lade jag allt mitt fokus på så orört tidigt material i så stor utsträckning som möjligt. Stigs citat. För att citera vår vän Stig Engström från hans egen inspelning: de är väl inte så duktiga på att lägga pussel kanske, på polisen i så fall. Och det stämde ju, speciellt som Holmér hade sitt tydliga mål och för att uppnå det klippa itu vissa av pusselbitarna så det blev fler, bita ut vissa, rensa bort andra eller helt lägga till egna tillverkade pusselbitar. Ett PKK-spår med tveksam koppling till Palmemordet borde varit ett tydligt tecken på Holmérs agerande. Min personliga övertygelse är att Holmér passar på att använda Palmeutredningens resurser för att lösa helt andra brott, medan tiden bara går, som PKK. Det är därför som Skandiamannen ska begravas innan åklagaren får klona i hand. Och när åklagaren förstår det och inte ens ser kopplingen mellan Palmemordet och PKK så får Holmér gå. Holmér får gå. Ett citat från Holmér under alla år som har förbrulat mig. Orden om när sanningen om det här kommer fram så kommer det svenska samhället att förändras i grunden som jag fick fundera länge på, och min gissning med dessa teorier i ryggen är att han menar är att politiker kan bestämma hur ett brott i Sverige ska hanteras. I detta fall det största brott vi haft. Jag menar att en bekräftelse på det kommer senare när han just inför politiker i KU väljer att avstå att svara på det. Även Carl Lidbom har i något sammanhang yttrat att det bästa för alla parter är om mordet inte blir uppklarat, vilket jag menar är i linje med denna politiska brottsplatsstädning. Slutsatser. Vad bygger jag dessa slutsatser på? Eftersom jag hittat exempel på att information i utredningen fabricerats, inser jag att det enda man kan lita på är de tidiga vittnesmålen som Holmér inte han förändra. Jag menar att mycket är tydligt i Lisbeths förhör om man tittar på vad som sägs, vad som inte sägs och hur hon agerar. I första förhöret ser hon inte GM, vilket jag personligen tror är det rätta då jag tänker mig att om en person som står kvar en liten stund redan skjutit 2 skott, lika gärna kan skjuta till, och det skulle inte jag vilja se komma mot mig. Jag menar att titta upp mot GM skulle också innebära att han kanske skjuter en gång till. Lisbeth säger att GM vänder sig om, men det säger inget annat vittne. I senare förhör börjar hon se mannens ansikte med olika detaljer, och här menar jag att det kommer från information som Holmér snappat upp från andra vittnen och snedsträck eller information som passar vilken bild man vill rikta in sig på. Här menar jag också att Lisbeths och Mårtens vittnesmål tydligt förändras genom åren för att passa den inriktning utredningen väljer, gissningsvis med löfte om att det äntligen ska komma till ett avslut. Det jobbiga med att komma till insikter kring offret Lisbeth. Här kommer det riktigt jobbiga med mitt arbete och min teori, men som kanske bäst gör den rimlig. Jag har själv haft så stor respekt för Lisbeth, men efter mordet på Olof har hon och sonen varit så besvärliga. Vägrat rekonstruktion, inga bandade förhör, motsatt sig förhör med mera. Hela tiden har de velat lägga händelsen bakom sig och gå vidare och inte varit intresserad av att medverka till att hitta Olofs mördare, men nu förstår jag bättre dessa märkliga reaktioner och hur allt hänger ihop. Allt var ju redan uppklarat för Lisbeth. Hon visste ju hur de hade blivit lurade av en kontakt till Olof och att det var en yrkesmördare som utfört detta.
Jag menar att Lisbeth, i en ensam och mycket utsatt situation motvilligt, kanske av lojalitet till partiet som Olof vitt sitt liv åt, ställer upp på att hjälpa till att städa bort mötet och låtsas som om att mordet fortfarande var ouppklarat. Sund reaktion när man är en ärlig människa. Hederlig och ärlig som jag uppfattat Lisbeth, så är hon säkerligen mycket rädd för att säga fel och försäga sig och egentligen inte vilja ljuga. Så för mig blev det nu helt tydligt att motvilligheten från Lisbeth och Mårten egentligen är det sunda och mänskliga i denna tragiska utveckling. Därför förstår jag nu mycket mer varför hon och Mårten varit så besvärliga. Jag skäms personligen för att jag har bedömt Lisbeth så fel och inte förstått detta under alla dessa år och inte insett att Lisbeth kanske till och med blev ett större offer än man så som allt utvecklade sig i denna orimligt utdragna tragedi. Tragedin kring Christer Pettersson. Jag minns knappt hur cirkusen kring Christer Pettersson egentligen började och varför. Men det var mycket märkligt med en ensam galning som gärningsman, helt plötsligt. Nu var den teorin den starkaste motivbilden mot en världsomspännande erkänt provocerande statsminister där politiskt motiv till mordet fortfarande borde vara huvudteorin, anser jag. Ensam gärningsman. Jag skulle gärna vilja sätta mig och läsa den gärningsmannaprofileringen med amerikanskt stöd, om den finns tillgänglig. När en så uppenbart yrkeskunnig mördare utförde dådet är detta för mig en gåta. Eftersom media och allmänhet inte gav upp och fortfarande vill ha svar fattade någon snedsträck några ett nytt beslut som får ödesdigra konsekvenser. Jag menar då att de satsade alla kort på syndabocken Christer Pettersson. Men med Lisbeth som ögonvittne och mycket lösa vittnesuppgifter på att Christer Pettersson fanns i området gick de all in för att överhuvudtaget lyckas få ett avslut på mordet och utredningen, fast allt talade emot det. Kunde varit Stig. Här menar jag och att detta kunde lika gärna ha varit Stig Engström som hade fått tagit smällen. Varför det inte blev så var för att en pressad Stig då hade kunnat förklara den egentliga historien om förväxlingen och polisen Söderström hade kunnat ge honom alibi för att det var Stig som stoppade honom på Kungsgatan. Det hade även kunnat lyfta informationen redan då att Holmér försökt tvätta bort Stigs alibi, som ändå kom fram i proletärenrättegången, och få detta till att vara taxichauffören Anders från Järfälla Taxi som Anders Delsbon aldrig hört talas om. Tyvärr var det aldrig någon som förstod att det var Stig eftersom han själv sagt en massa annat. Därför lät man alltså Stig vara ända till hans död, då någon snedsträck några kom på att nu kan han inte längre berätta den riktiga historien, nu kan han få ta skulden. Rättegången. Ni förstår säkert vad detta innebar för Lisbeth och Mårten, stackarna. Jag menar att de blev motvilligt intvingade snedsträck inledda i rättegången med gissningsvisa löften om att ni nu får en möjlighet att verkligen lägga det här bakom er och media kommer sluta jaga er. Vi kommer att följa och lotsa er hela vägen. Lisbeth och Mårten är självklart fortfarande mycket motsträviga för att de inte vill ljuga snedsträck, rädda, säga fel med mera och börjar ställa många krav för att medverka. Ett antagande om en detalj är intressant i detta. Lisbeth kräver att rättegången inte får direktsända hennes vittnesmål när informationen ändå kan begäras ut efteråt. För mig är det uppenbart att någon snedsträck några lugnat Lisbeths oro om att råka säga fel med att begär bara att det inte ska direktsändas, så har vi personer som kan städa bort även detta. Jag menar att jämför man tidigare vittnesmål med senare ser man tydligt hur Lisbeth och Mårtens information växer fram över tid, och jag menar att det inte har med någon chockupplevelse från Lisbeths sida vid mordtillfället att göra. Det är för mig uppenbart coachat med åklagarens styrning och inblandning. Tydligt tecken. Detta är för mig ett sådant tydligt tecken på att de egentligen inte vill, fast de borde vilja om det verkligen kan sätta dit Olofs mördare. Förklaringen är för mig nu självklar i efterhand med helheten i bakhuvudet. Allt var ju redan utagerat och löst för deras del. De var tvungna att medverka till att låta en oskyldig ta skulden för detta. Jag gissar att någon snedsträck några motiverade det hela med att vi har en kille som någon sett på platsen. En som redan utfört grova dåd. Han borde ändå sitta inne, en alkoholiserad blandmissbrukare.
Jag gissar att även ni får en annan syn på vittneskonfrontationen nu med Lisbeths kommentarer om att man ser vem som är alkoholiserad och med den uppenbart riggade vittneskonfrontationen med bara poliser förutom Christer Pettersson i övrigt. Jag anser för övrigt att argumentet att tidspress låg bakom bristerna som mycket tveksamt i ett så viktigt moment som att identifiera en statsministermördare. Lisbeth. Stackars Lisbeth, jag lider ännu mer med henne. Nu är hon tvungen till att bidra med uppdiktade vittnesmål och utpekning av en man som hon vet inte är mördaren. När Christer med all rätta väl blir frikänd faller hela korthuset ihop och man kanske inser att man inte använder Lisbeth som vittne till någon annan gärningsman. Lisbeth som varit ansatt av media hela tiden blir nu självklart besviken på hela rättsapparaten, med alla rätta. Om jag bara hade insett allt detta medan hon levde. Det får jag leva med. Gissningsvis låter man hela utredningen vila till Lisbeth är borta och man har en ny person att hänga ut och hoppas då att Mårten kan hjälpa med denna gång. Så det blir lite tragiskt att när åklagaren senare inte kan komma runt Stig Engström så ställer Mårten upp på, fast han varit väldigt mediaskydd tidigare alla år, att antyda att det nu kan ha varit Stig han såg innan de skildes åt från Olof och Lisbeth. Jag förstår om Mårten har ett mycket starkt motiv till att äntligen få lägga det bakom sig och att det nu är det enda kvarvarande alternativet efter så lång tid. Men det är fel och det finns fortfarande en möjlighet att döma den riktiga mördaren, menar jag. Offret Mårten Palme. Med insikt om Lisbeths bidrag till händelseutvecklingen så förstår jag även Mårtens bidrag. Han var bara 25 år när detta hände och han inte heller sörjas inför ordentligt innan allt tog fart. Han ville som Lisbeth lägga det bakom sig eftersom allt redan var utagerat, men ställde lojalt upp på sin mors och fars vilja från partiet, säkerligen med löfte om att det snart kommer vara avklarat. Jag lider verkligen av att se Mårten så frustrerade i olika mediala sammanhang, bland annat SVT Morgonsoffa, se referens, och förstår vilken hemsk situation han ställts inför i mer än halva sitt liv. Att även han har förändrat sitt vittnesmål under resans gång och nu medverkar till att peka ut ännu en oskyldig person som misstänkt kan jag förstå, men inte acceptera. Rent konkret tror jag att Mårtens beskrivning av haren som en italiensk gangster vid skyltfönstret är det som ligger närmast till hands då det stämmer väl med vittne Claes Brevits beskrivning av haren efter mordet. Motivet är starkt att få leva vidare utan detta täcke över sig i ett brott som redan var klarlagt direkt efter att det hänt. Som du Mårten någon gång behöver ett par lyssnande öron från någon som vill försöka förstå hur jobbig din resa varit, så finns jag här. Offer Anna Hage. Det finns självklart många fler offer i denna tragedi, men det går inte att undgå att nämna Anna. Det gör så ont ända in i själen när en ung tjej, utan att ens fundera på konsekvenser, bara instinktivt springer fram och lägger ner hela sin själ på att rädda en person som hon inte ens vet identiteten på. När sedan Anna får leva med ifrågasättande, kritik och märkliga effekter av denna insats i resten av sitt liv, då lider även jag. Har hon även blivit hotad för att inte avslöja saker hon bara varit med om vid mordnatten, så funderar jag allvarligt på vilket samhälle jag själv vill leva i. Anna, du har självklart också ett par lyssnande öron här för att försöka förstå. Övriga offer. Det går som sagt inte rangordna offer i denna härva efter 35 år och jag kan bara spekulera i hur många det faktiskt är. Men de personer som var vittnen till mordet och händelserna runt omkring har bara ärligt försökt förmedla vad de sett, ibland till och med under hypnos. Dessa personer har blivit starkt ifrågasatta och kritiskt granskade under rättegångar och under resans gång och ställt upp för att det varit så viktigt i denna nationella tragiska händelse. Jag menar med mina slutsatser att allt bara var för att upprätthålla detta skådespel i enlighet med mina teorier. Mycket av detta tolkar jag bara ur de vittnesmål som finns tillgängliga publikt och mer eller mindre ligger till grund för de flesta av mina teorier. Bevis och konspirationsteorier. Så vad har jag för bevis? Det är bara gissningar och antaganden. Konspiratoriskt. Det kan det absolut vara, men jag menar att i en 34-årig mordutredning måste man vara öppen även för det och jag menar att jag har belägg för i alla fall delar av det.
Jag har i stor utsträckning utgått ifrån vad som varit rimligt för att förklara en del av konstigheterna. Då jag inte har fördjupat mig i alla detaljer än så räckte ett för mig tydligt bevis väldigt långt. Se nedan. Stig var en hjälte. I min teori kring Stig undrade jag om det inte fanns någon som sett honom på Kungsgatan, om han nu tog den vägen. Och det visade sig att Stig var just den personen som såg till att polisen var snabbt på mordplatsen på mordnatten. Han viftade och hindrade en polisbil med Söderström i och berättade vad som hänt. Söderström åkte direkt till mordplatsen och var först på plats. När jag sedan lyfte denna frågeställning i ett sammanhang visade det sig att det visst var en taxichaufför som stoppat Söderström. Detta har Söderström i alla år dementerat. Det var en privatperson med mörk rock med mera. Detta togs även upp i proletärrättegången och då hade Holmér svårt att visa på vem denna taxichaufför var och vittne Delsbon menade att det inte fanns någon mer Anders från samma taxibolag i stan den kvällen. Detta bevisar inte bara att Stig var en hjälte utan även att Holmér och hans närmaste inte hade problem med att fabricera vittnesuppgifter. Jag menar att Holmér hade full koll på vad Stig höll på med eftersom han skapade taxivittnet men undvek att pressa Stig med risken att Söderström faktiskt skulle ge honom ett alibi på Kungsgatan och Holmér ville ha så många lösa trådar som möjligt för att bara kunna ha en öppen utredning och använda resurserna till att jaga egna spår som inte hade med Palmemordet att göra. Tillbaka till presskonferensen. Stig Engström är som sagt inte GM, så lång tid senare är vi tillbaka på presskonferensen med Petersson/Melander. Min tolkning av vad som egentligen hände med mina teorier som grund är att när Petersson pratade med Camilla Kvartoft på SVT över telefon och lät mycket hoppfull att nu har de ett bra spår på gång, så rörde det sig om Sydafrikaspåret. När detta engagemang sedan försvann, veckans brott med Camilla och GW, hade han redan fått en förvarning om vad som komma skulle men han försökte hålla masken. Så jag antar att någon snedsträck några kontaktat Petersson och gjort honom införstådd med att det inte fanns någon möjlighet att fullfölja Sydafrikaspåret utan att lyfta alla bristande sammanhängande historier från mordnatten och hela cirkusmattan hade rullats ut runt Christer Pettersson med mera. Så Petersson hade inget val och fick motvilligt låta den planerade syndabocken ta fallet och läsa innantill ur Thomas Petterssons bok. Jag ber er med denna bakgrund se om presskonferensen och detaljstudera den mycket intressanta relationen mellan Petersson och Melander. En känsla till från presskonferensen. Fick även en känsla av när Melander berättade om att nya personer hade fått gå igenom materialet i utredningen utan förutfattade meningar. Att detta var ännu en test för att se om materialet hade tvättats ordentligt. Märk även hur Melander begränsar sig till att i alla fall häkta Stig för att han skall få förklara sig, om han hade levt, i kommentarer efteråt. Udda inslag. En märklig parentes i detta sammanhang så dök Ingvar Carlsson upp hos Camilla Kvartoft i SVT med en kommentar om att han var samtidigt förbryllad att Petersson 4 månader innan går ut med partiell information. Det förstår jag inte riktigt. Jag tolkar detta som att varför lova något när vi inte hunnit förklara det omöjliga för honom än. Jag gissar att någon snedsträck några inte var beredda på att det skulle komma fram helt nya fakta, Sydafrika, efter så lång tid och därför inte förberett Petersson på vad som komma skall. Så Petersson fick istället låtsasutreda Stig Engström med DNA-tester på släktingar som självklart inte visade någonting och andra åtgärder som ska ge sken om att Stig var det mycket intressanta spåret. Vidare sedan avsluta allt detta med att skamset sitta och högläsa ur boken om Stig Engström som tänkbar GM och som nu blivit sanningen, samtidigt som han knappt vågar titta Melander i ögonen. Allt detta menar jag är väldigt tydligt i Melanders hela uppenbarelse. Skönt i alla fall att en av dem var rakryggad och lämnade en dörr öppen mot Sydafrika. Insikten. Men det var här jag insåg att vi aldrig kommer få en dömd levande mördare för mordet på Olof Palme så länge locket kring mötet och efterföljande ageranden ligger på. Det hade aldrig varit möjligt i och med det första politiska beslutet, menar jag. Med en hoppfull tro på mänskligheten vill jag inte tro att de insåg det då beslutet togs. Men med denna insikt var jag därför starkt motiverad och tvungen att skriva ihop detta. Boken om Stig som mördare.
Jag har inte läst denna bok själv och har inget intresse då jag är säker på att Stig är oskyldig. Men då jag tog reda på det på bara några dagar och nätter och författaren höll på med boken i flera år är min självklara fundering om författaren har haft otur när han tänkte i så många år eller om det faktiskt funnits en plan med Stig som GM under en lång tid. Det finns en koppling mellan författaren och partiet som i alla fall funnits redan sedan 1992 med boken Skola vi färga hela Värmland rött. En historia kring den socialdemokratiska arbetarrörelsens uppkomst och utveckling i Värmland. Detta skulle någon som kan, kanske kolla upp bättre. Även om magasinet Filter har någon koppling till tidig socialdemokratisk era. Tänkbart upplägg. Jag menar att Stig har varit den enda tänkbara varianten för de som fattade beslutet och de som fått ärva det, att kunna lägga locket på utredningen utan att mörkläggningen kommer fram. Christer Petersson med sin historik av att lösa stora brott blev nu lockad att sitta och digitalisera en Palmeutredning fram tills att boken satt sig. Nu när Stig inte längre finns och kan berätta hur han egentligen agerade, vilket även det hade belyst alla bristerna, fabricerade vittnen och övriga sanningar i utredningen. Jag tror även boken var ett test för att se om Stig hade berättat den riktiga historien för någon redan. Efter 3 år och ingen kunde ifrågasätta boken så kunde Christer Petersson bara läsa innantill från den och det var väl vad vi fick se. Egna bilder. Personligen får jag en bild i huvudet av en liten grupp personer i zebrarummet där de hälsar Christer Petersson välkommen in i skaran och där Thomas Pettersson redan är medlem sedan många år, eventuellt skålandes med ett utrop av det gick vägen. Här ser jag mig själv kliva fram till var och en och fråga: hade du velat leva Lisbets liv efter mordet på Olof? Bara för att försöka känna in deras reaktion och försöka förstå. Summering. Jag understryker igen att det här är egna teorier bara byggda utifrån det material som finns tillgängliga på nätet. Då jag tidigt förstod att informationen kunde ändras under resans gång har jag försökt att fokusera på informationen från brottsplatsen där jag anser det var svårare att ändra på. Jag förstår om alla dessa teorier enkelt förkastas av det skälet och det må så vara. Efter 35 år förstår jag om man har bildat sig en uppfattning om vad man ska tro. Helt enkelt för att mäkta med att försöka förstå något som är mycket omfattande, svårt att få kontroll på och som jag menar sedan länge aldrig varit meningen att förstås. Egna undersökningar med vi. Jag ber er i alla fall med bakgrund av mina teorier att faktiskt titta en gång till på materialet med denna utgångspunkt och sedan välja att förkasta allt eller delar, men kanske komma fram med nya egna teorier som jag kan få granska. Jag hoppas i alla fall att ni kan ha en ny nivå av kritiskt tänkande mot den informationen som finns tillgänglig och förhoppningsvis hittar fler bevis som stöder mina teorier. Tipset jag har är att fundera själv på om informationen då verkligen kan stämma bara för att en polis skrivit den eller om det kan finnas något motiv till varför någon gör eller säger något annat. Vilket vittne har bara redovisat vad de varit med om för att de har velat hjälpa till? Vilket vittne kan ha en anledning att ljuga, förändra, förtydliga information? Om ett vittne ljuger en gång av någon anledning är inte steget lika långt att ljuga mer, är min erfarenhet. Grundförutsättning. Utgå ifrån att materialet i utredningen kan stämma, inte stämma, kan stämma till viss del, kan vara filtrerat eller helt fabricerat. Jag har märkt att så fort man i olika sammanhang ifrågasätter utbegärda handlingar från utredningen antyds direkt konspirationsteorier. Jag försöker vända på det. Om redan så många personer inte hittat framåt i utredningsmaterialet på över 30 år, då måste man väl i alla fall även kunna ifrågasätta materialet. Denna snäva syn menar jag aktivt hindrar ett uppklarande efter så lång tid. Mitt pussel. För mig har ett pussel äntligen blivit lagt, i alla fall så till den grad att ett motiv, dubbel bemärkelse, har trätt fram. Hur ser pusslet och alla bitarna ut för dig med denna information? Har du andra teorier som gör att mitt pussel blir ännu mer komplett eller till och med river det och att jag själv får börja om? Gör något. Därför riktar jag mig till dig som har kompetens, tid och möjlighet att faktiskt titta en gång till på helheten och granska mina teorier.
Att du gör en ny genomgång av utredningen och lyfter tankar själv. Men jag ber er, gör inte detta till en aktuell politisk sak i egna syften. Jag menar att detta var ett beslut som fattades för 35 år sedan. Alla de personerna inblandade då utgår jag ifrån inte har något med dagens politik att göra. Jag menar att alla partier under kalla kriget-eran skulle kunna ha fattat ett sådant beslut om de hade haft tillgång till en fixare som Hans Holmér i sin närhet. Några frågor på vägen. Varför uttalar sig Mårten Palme så mycket om Stig nu när han varit osynlig från media i alla år? Varför har hans signalement på Grandmannen ändrats så mycket genom åren? Vem betalade filmen om Stig som GM egentligen? Varför vill Ingvar Carlsson komma till ro med att utredningen är nedlagd utan att en mördare är dömd? Vem har betalat Thomas Petterssons långa arbete med boken om Stig som GM? Vilket spår, enligt Melander, var det som var hetast precis när Pettersson pratade med Kvartoft? Kom ihåg att Melander är en tillgång. Fanns det någon person i familjen Papa Georgio, Kreta, i Sverige vid tiden för brottet? Vilka personer som fortfarande lever kan bekräfta eller dementera fakta i materialet från utredningen? Tips på vägen. Ett viktigt tips på vägen i era egna efterforskningar, bara för att flitigt förekommande mediaprofiler, i många andra sammanhang mycket förtroendeingivande och kunniga, säger mycket bra saker om brott/fall i allmänhet, innebär detta inte att de faktiskt kan ha motiv till helt andra slutsatser i det här specifika fallet. Allt är inte svart eller vitt. Mina tankar kring fortsättningen. Förstår om det med mina teorier blir svårt att lösa upp i knuten Christer Pettersson, men det var länge sedan och man försökte lösa något på ett annat sätt då. Så jag menar att om vi nu har en färsk dossier om Sydafrika som The Guardian rapporterade om, så låt Hans Melander med av honom eget utvalt entourage få följa upp de intressanta spåren han tror på i Sydafrika och se om man kan hitta skytten och snedsträck eller ett vapen, kanske liggandes i en sjö där. Efter att ha googlat antar jag att Craig Williamson skulle kunna vara den personen som ligger bakom rekryteringen av haren, om han nu var i Stockholm vid tidpunkten för mordet. En gissning är att skytten kanske är Anthony White, om nu ett vittne sett honom i Sverige vid tiden runt mordet. Svårt att komma runt. Jag menar med alla dessa teorier och i mitt tycke rimliga antaganden som i sin helhet blir något som är mycket svårt att komma runt, hoppas jag på att vi till slut kan få ett riktigt avslut på denna tragiska händelses början och vidare mycket långa tragiska fortsättning med så många fler offer än bara Olof Palme. Vem är jag? Vem jag är oviktigt. Det är innehållet som jag vill lyfta fram. Jag hoppas och vill av hela mitt hjärta att innehållet i detta dokument räcker för att detta ska leda till något bra och stilla många personers funderingar, precis som jag själv haft i så många år. Motiv och drivkraft. Min ambition från början handlade om att hitta belägg för att Stig inte var gärningsman och ge honom och hans nära snedsträckare upprättelse. Jag visste inte att det skulle leda till att visa att han faktiskt var en av hjältarna kring händelsen. Sedan fortsatte jag bara med själva brottet och en helhetsbild växte fram som jag tyckte verkade rimlig. När jag själv kommit över mina egna skamkänslor över hur jag ifrågasatt Lisbeth under alla år blev min drivkraft att även lyfta fram den riktiga bilden av Lisbeth som bättre stämde med den personen jag alltid känt att hon var. Olof Palmes trygghet, intelligent, välutbildad, låg bakom flera av landets goda politiska idéer till att bli en av landets mest missförstådda, mediajagade, skygga och ifrågasatta kvinna för resten av sitt liv. Som jag ser det, ett sårbart offer som bara utnyttjades för ett tveksamt politiskt syfte i en för henne mycket utsatt och chockartad situation när hennes livskamrat precis mördats. Så det får bli en upprättelse både för Stig och Lisbeth i denna historia om efterdöden medmänsklighet. Personligen har dessa insikter varit bland det jobbigaste i mitt liv. En känslomässig berg- och dalbana och jag mår just nu riktigt dåligt. Jag vill bara lägga detta åt sidan en stund och ta hand om mig själv. Det gick dock inte, utan att först lyfta fram det i ljuset. Hoppas därför att alla respekterar att jag vill fortsätta vara anonym.
Skulle ett eventuellt intresse finnas för fler detaljer, tillvägagångssätt och snedsträck eller en förklaring på varför jag tror just jag, så får jag väl överväga att berätta mer i något sammanhang när jag väl blivit frisk. Postum humanitas. Ja, det visade sig att jag återhämtade mig rätt så fort efteråt och förmodligen var det framstegen i utredningen som hjälpte till att förbättra hälsan. Lite kul att läsa om hur man på den tiden trodde att Mårten hade sett någon utanför möbelaffären. Och många andra spekulerande teorier. Men märkte ni att bara baserat på vittnesmålens uppgifter om sydländskt utseende så fanns det tidigt en möjlig koppling till Kreta, där paret firade semester tidigare. Så det här var den första ordentliga dokumenteringen av utredningen med det nyfunna att Engström stoppat Söderström på Kungsgatan. Lustigt att jag även nämnde zebrarummet som en visuell liknelse för en mörkläggande elit, som vid tiden för dokumentet var en del i en serie som gick på någon tv-kanal. Det var det här och det vi kommit fram till idag som blev resultatet av att lägga 3,5 år på detta och stångas blodig i alla de forum som kontrollerat mörkläggningen. Med lite mer reflekterande funderar man såklart på om det var värt det. Nyfiken på vad andra tänker. Hade ni tyckt att det var värt det? Hade ni gjort det utan en enda krona i ersättning? Är det fler som har denna typen av kunskapstörstande drivkrafter i att få svar? Att försöka förstå. Hade ni varit stolta över att lägga flera år på att söka och få svar på frågor om hur världen verkligen ser ut och fungerar? Eller är jag knäpp och udda som tycker det? Med facit i handen och vad som kommit fram om den omfattande mörkläggningen, det korrupta svenska etablissemanget, kanske även folk tycker att det var onödigt eller bortkastad tid. Något som ni tycker ni hade mått bättre av att inte veta om eller förstå. Är jag bara den där anti-etablissemangsextremisten som klägget nu för tiden skrattar åt vid sina sammankomster på politikerveckan i Visby, Nobelfesten, journalistklubben, krimprogramredaktionerna i stats- och kläggmedia, styrelsesammanträden i vapentillverkningsbolagen eller Grand Hotel när de abonnerar hela huset för hemliga utländska besökare? Återkommer man då till frågan om det var värt det, så finns det en del att fundera på. Det är såklart svårt att ens värdera saker innan man fått lite distans till det. Just nu ser man bara all den tiden man lagt ner, helt utan ersättning. Resultatmässigt går det också att försöka värdera när ingenting har lett någonstans överhuvudtaget. Inga oskyldigt drabbade har fått upprättelse. De personer man försökt få kontakt med har ghostat en och andra drar sig undan. Under tiden har hela klägget lyft fram ännu en oskyldig syndabock för mordet. Knappt några fler medlemmar på kanalen och visningarna blir färre och färre. Men det finns också en stor poäng i att faktiskt titta tillbaka på hur allt började som vi gjorde i detta avsnitt. Är man intresserad av sin egen utveckling i livet och sätter ett stort värde på det, så finns det stora möjligheter att sakligt och konkret försöka skaffa sig en mer objektiv syn på det för att kunna värdera sin egen utveckling och framgångar rent kunskapsmässigt. Jag brukar tänka på Jordan B. Petersons 4:e regel i boken om 12 om att bara jämföra sig själv med sig själv igår. Inte som andra är idag. Att fokusera på vilken utveckling du gör med dina förutsättningar. För att se hur man utvecklas som person och vad man kan och gör. Att då kunna blicka tillbaka efter 3,5 år och läsa vad man då tänkte, trodde, kunde vid den tidpunkten ge en rätt saklig grund för att kunna värdera det. Det blir en måttstock att utgå ifrån om man bara kan bjuda på hur möjligt naiv, smalt tänkande, okunnigt som resonemangen gick i början. Vilka ogrundade gissningar vissa delar var, men som senare visade ha fler grundade belägg och bärning allt eftersom. En typ av utsaganalys över tid, att kunna väga in i en värdering av sin egen utveckling. Då inser man att man inte längre är densamma som person efter en sådan resa. Mer erfaren på både gott och ont. Mer kunnig om vilka mörka krafter som finns i samhället. Vilket samhälle man egentligen lever i.
Vilka personer man bättre kan lita på och vilka man definitivt inte kan lita på. Men framför allt, hur man på ett bra sätt tar reda på det. Hur värderar man egentligen sådana erfarenheter, även om de har varit tuffa att uppleva och upptäcka? De kanske till och med i förlängningen har räddat livet på en. Räddat en själv från ett sektliknande hjärntvättat tänkande. Från en fördärvande sjuklig miljö som hade förstört en för resten av livet. Men som nu, med dessa erfarenheter, satt en själv fri i både kropp och själ för resten av livet. Hur man nu bättre förstår och kan ta in allt som kommer fram i världspolitiken. Hur nya pusselbitar faller på plats dagligen, utan att man skräms till tystnad av krigshetspropagandan som kablas ut av klägget i alla kanaler. Vad är värdet på det? Går det ens att värdera det? Vad är frihet i kropp, själ och tanke egentligen värd? Skulle vara intressant att höra andras tankar om dessa resonemang i kontexten. För egen del så har jag hela tiden utgått ifrån att det bara var kunskapen och engagemanget som var skillnaden mellan mina framsteg och de andra som grävt i mordet mycket längre än jag. Har dock förstått under resans gång att det måste finnas annat som också kan spela roll. För ett bra tag sedan läste jag en text om en studie som hade testat om det fanns personer som hade en större möjlighet att förstå om personer ljuger eller inte. Så kallade trollkarlar i lögndetektion, visage of lie-detektion. Och i de resultaten gjorde de en sammanställning över vilka egenskaper som personerna hade som presterade bättre än andra. Det var faktiskt en träffande lista med en bakgrund som jag kände igen mig i på många olika sätt. Så jag lämnar gärna över till andra att bedöma om det kan ha varit en del av orsaken till skillnaderna i framsteg. Lustigt nog skickade jag faktiskt över denna lista till Lena Andersson när jag hittade den. Tänkte att det kanske skulle säga något om kunskap och förutsättningar som skillnad i tid på Palmemordet. Hon som trots allt hade grävt i fallet i ett decennium. Det här var vad de lyfte fram. They are predominantly male, with one exception, are aged 40 to 60 years, utilize both verbal and nonverbal cues to deception, show an exquisite sensitivity to the nuances of language use, have had unusual childhoods, are extremely responsible and or conscientious, are quiet, reserved and observant, are able to understand others and to act the role or the behavior required in a particular situation, have academic degrees, observe and describe people in a more complex way and more thoroughly, show a nuanced understanding of social, racial, and individual differences, have had familiarity with a great diversity of people, do not as a group hold particular political or religious beliefs, have hobbies or occupations that have sharpened their acute sensitivity to nonverbal cues or that became their hobbies because of their very talent in that area. It becomes clear one cannot be trained to become a lie detection wizard. Kan bara anta att det ligger något i det, men har svårt att själv bedöma. Hoppas bara att fler hade känt sig lika stolta över framstegen och utvecklingen av det som kommit fram genom utredningen. Kan väl även som avslutning avslöja att jag nog gjort en längre resa ur en sektliknande bubbla rakt in i den tuffa, men sanningsenliga verkligheten som nog är längre än många andra som grävt i fallet genom åren. Lägger man till även den dimensionen i utvecklingen av händelseförloppet, så tycker i alla fall jag, även om jag är väldigt partisk i målet, att historien rimligen kan ligga till grund för ett riktigt bra dokumentärsfilmmanus från verkligheten. Allt såklart baserat på om sanningen äntligen får komma fram, och jag hoppas att vi kan bli många som hjälper till med det. Och för de som verkligen börjar förstå hela resan från de tidiga framstegen till där vi slutade för några veckor sedan, så måste ni förstå vilket fantastiskt arbete som ligger bakom. Och vad en enkel arbetargrabb har förmågan till, om man bara lägger sin själ i något. Ta hand om er och varandra, i alla fall de som vill er väl. Hoppas att fler är duktigare på att ta reda på vilka det är, nu för tiden.